Whoa, spooky, wooky. Oh, coolt. Camping time! Lite dimmrat. Kommer någon hejta på mig för att jag gör så här med sovsäcken och inte viker. Stora tjejer behöver stora liggunderlag. Fresh boots. Man behöver vara torr om fötterna. Mjuk i ryggen. My little sherpa. Och klubba garv åt mig. Ja. Så ska Sofia gå. Några hundra meter i alla fall. Kan vi säga att det är lite mer? Kan vi säga att det är en halv mil. En halv mil. GoPro timelapse. Tycker ni vi ska göra en GoPro timelapse? Vi gör en GoPro timelapse. Måste bara lista ut hur. Ja men god morgon. God morgon. Så vi är vid vårt secret spot, ser jag. Fyllda bilar, det är inte så här en bil. Plus två bilar till. Det var bättre för några veckor sedan. När det här spottet var hemligt. We got more people showing up. Det här är ett hemligt ställe! Det är hemligt va? Ja, det ser bra ut. Kör på då tjejer. All right gang, time for some aggressive ski touring. This is my favorite part. Okej. Okay. Okej. Do we go for the left route or the right route? Oh, we're gonna have to go for the left route today. Go and switch. Maybe turn around. Turn around, bright eyes. Forever's gonna start tonight. Whoa! Walk mode is engaged and it's not helping. We made it. Oh, det blir värre och värre varje gång. There she is. We have a spot and now we're gonna go have a look at the snow. It's not as deep as we were hoping, unfortunately. Får vi se det här är då? Wow! That's so fast, so... Well, snow was fast enough, that's for sure. Hur gick det, Lovisa? Det gick bra! Alltså jävligt snabb snö, liksom. Men alltså, hårt. Men ganska kul. Men på sina håll. Kul. Inte helt värdelös. Okej, okay. Så försöker jag lyckas den här gången. So, after we finished setting up camp, me and Lovisa decided to go for a little afternoon ski. I was gonna show her this really rad line I skied a few weeks ago. But I got completely lost. Whoa! How I did it right? And we ended up hitting some cliffs too flat and got completely disoriented. Jag åkte helt. Vi valde fel line. But it was still fun. It was still fun. Yeah. Good beginning. And now our knees are warmed up. We're gonna give it another shot. Falls into mogul. Vi åker först nu då. Jag tror det kommer bli coolt om jag åker bakom dig. Kör rakt ner. Vad fan? Filmar. Du filmar. Nej. Gör vi. Gör vi. Det är där snön är. Ja. Shit.
Jajamän. Men alltså jag gjorde ju största tabben där uppe. Bara slöade lite, så hoppade ut och så bara verkligen så här inte och så orkade så jag bara landade så och bara så la mig ner och bara. Åh nej. Alltid men då. Jag räcker va? Ja, precis. Yes. Okej, vi droppar om 5. 4, 3, 2, 1. Have fun, dog. What are we doing? Ah, this is my first time ever powder skiing with headlamp on. Wow. So cool. Yeah. We are going night skiing. Freaking awesome. Let's go. Just det. Det har jag faktiskt inte ens tänkt på. Har ni era pannlampor på dagsljus, eller? Ja, kan du inte se oss där uppe? Nej, jag tittar mot vad jag tror är startpunkt och det är helt svart. Alltså. Jag vet inte om jag vågar slå en flyga och leta efter er. Attans. Ah, ja. Vi får skippa drone helt enkelt. Tack ändå. Det där är våra gamla spår. Vi håller lite med höger idag än om. You're wrecking. I'm wrecking. Alright. Alright. Men. Whoa, spooky, spooky. That was pretty rad. Yeah. Oh, so nice. Ja, men det där var kul. Det var fan awesome. Riktigt awesome. God morgon. God morgon. Grött. Går du med? Mm. Hur har natten varit då? Ja, men kall. Och det känns som att man har halvsovit hela natten. Själv då? Jo då. Welcome to winter tent life. Så här är vårt lilla kryp in. Våra 5 kvadrat. Av lycka. Morgonkaffet.
Skål. Skål. Mitt livsserum. Good morning. So, we just left camp. So, really tired after not really sleeping much last night. Camping trip is a wrap. What did we learn? Shooting with a flash at night is way harder than we thought. Also that flying a drone at night is basically impossible. And that it's really tough work getting back into cold boots after skiing during the day and trying to shoot stuff at night. So lots of lessons learned this past 24 hours. Great experience and can't wait to do it again with new knowledge. Over and out. See you next time.